Sundkyrkan.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden säsong 2. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om när Saul mördades till kung hittar du i första Samuelsbokens 10:e kapitel. Detta är vad som hände. Samuel kallade samman hela Israels folk inför Herren i Mispa. Han sa till dem: "Så säger Herren, Israels Gud. Jag förde Israel ut ur Egypten och räddade er från egyptierna och alla andra folk som förtryckte er. Men nu har ni förkastat denna er Gud som räddat er ur alla olyckor och svårigheter, och ni säger: vi vill ha en kung istället. Så kom nu framför Herren, varje stam för sig och varje släkt för sig." Sedan kallade Samuel fram de olika stammarna inför Herren, och när man hade kastat lott föll lotten på Benjamins stam. Därefter förde han fram de olika släkterna i Benjamins stam inför Herren, och den här gången föll lotten på Matris släkt. Slutligen föll lotten på Saul, Kish son, men när de försökte få tag på honom var han försvunnen. Folket frågade då Herren: "Var är han? Har han verkligen kommit?" Herren svarade: "Han gömmer sig borta i lägret." De sprang då dit och hämtade honom, och när de förde fram honom inför folket var han huvudet högre än alla andra. Då sa Samuel: "Detta är den man som Herren har utvalt. Hans like finns inte i hela Israel." Och hela folket jublade då och ropade: "Leve kungen!" Samuel förklarade än en gång för folket vad en kung hade för rättigheter. Han skrev också ner dem i en bok som sedan förvarades inför Herren. Efter det sände han hem folket var och en till sitt. När Saul återvände till sitt hem i Giba följdes han av en skara krigare som hade känt Guds kallelse. Men det fanns några bland folket som var ondsinta och sa: "Hur ska han kunna rädda oss?" De föraktade Saul och vägrade att ge honom gåvor, men han teg. I dagens bibelavsnitt blir Saul kung över Israel, och det är ett intressant skede i historien. Gud ser det som att folket förkastar honom i och med att de vill ha en annan kung i sitt ställe. Trots detta griper Gud in och gör det bästa av situationen. Det är inte alls en slump att Saul blir vald, trots att själva utväljandet sker genom lottning. Av kapitel 9 förstår vi att resultatet av lottningen redan var förutbestämd av Gud. Metoden att använda lottning kanske känns främmande för dig. Men faktum är att den metoden återkommer på flera ställen i Bibeln. Exempelvis i Apostlagärningarna 1 så utses Matthias till en apostel som ersättare för Judas Iskariot. Och detta sker genom bön och sedan följt av lottning. I och med det nya förbundet har var och en direkt tillgång till den helige ande. Och man kan tycka att utväljandet av Matthias kanske borde ha kommit till som ett direkt tilltal istället. Ibland får vi direkta tilltal där Gud ger en stark och tydlig signal. Men hur gör vi när så inte är fallet? Mia och jag har funnit en variant på metoden i Apostlagärningarna, som bygger på att vi litar på att Gud verkligen är intresserad av ditt och mitt liv och att han vill att vi ska hamna rätt. Då lägger vi allt i bön inför Gud och ber om Guds vägledning och hjälp att fatta rätt beslut. Och då upplever vi ibland att Gud ger just en tydlig signal om vad som är rätt. Men ibland så får vi lita på Guds ledning ändå och följa magkänslan. Det förutsätter att vi lägger besluten i Guds händer på samma sätt som Jesus gjorde i Getsemane, som vi kan läsa om i Matteus 26. Citat: "Min fader, om det är möjligt, så låt mig slippa denna bägare, men låt det bli som du vill, inte som jag vill." Slutcitat.
Det vill säga att vi uttrycker vår önskan, men vi underordnar den önskan Guds vilja och hans rikes bästa och ber honom att stoppa oss om vi går fel. Och det gör Gud. Flera gånger har han stoppat oss på mer eller mindre mirakulösa sätt när magkänslan har lett oss fel. Och vi har många gånger i efterhand tackat Gud av hela hjärtat för att han har stoppat oss, då vi har sett hur fel det hade kunnat bli. Gud har gett oss en fri vilja och han respekterar verkligen den. Därför tror jag att nyckeln är att ge Gud tillstånd att stoppa det som blir fel och ge honom rätten att leda oss rätt även om det går emot det vi just nu vill eller känner för. Vi vill först och främst leva för honom och hans rike. Och Gud är en verklig konstruktiv och kreativ kraft. Israels folk har nu valt bort honom som kung. Ändå respekterar han deras fria vilja när det framhärdar trots alla varningar. Gud visar hur han vill att det ska bli så bra som möjligt trots deras dåliga val. Och i kapitel 9 kan vi se hur Gud förvandlar Saul. Saul säger om sig själv att han är från en oansenlig släkt och från den minste av alla stammarna. Ändå kan vi läsa i samma kapitel att hans far var, citat, en inflytelserik man, slutcitat. Uppenbarligen skavde en låg självkänsla i Saul. Men vi kan läsa att Gud, citat, förvandlade hans hjärta och gav honom ett nytt sätt att tänka, slutcitat. Saul blev till en man som var ledd av Gud och profeterade. Detta är en stark parallell till det nya förbundet. När vi kapitulerar inför vårt behov av Jesu försoning blir vi till en ny skapelse som Paulus uttrycker i andra Korintherbrevet 5. Citat. Den som är Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är borta och något nytt har börjat. Slutcitat. Det som förändras är att vi får komma i ett annat förhållande till Gud. Som Johannes uttrycker det, citat, åt alla som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt alla som tror på hans namn och som inte är födda genom blod eller köttets vilja eller av någon mans vilja utan av Gud, slutcitat. Vilken förvandling! Vi blir födda till Guds barn. Men denna förvandling tar inte bort vår fria vilja och vi har fortfarande möjligheten att välja rätt eller fel. Vilket också kom att bli Sauls fall. Då han slutar att förlita sig på Gud och istället börjar att följa sig själv och sin egen förmåga. Det blir en lång utförsbacke som slutar med att han handlar direkt emot Guds uttryckliga instruktioner. Och det blir till slut hans undergång. Det jag tar med mig av detta är att jag ber Gud hjälpa mig att behålla ett ödmjukt hjärta som villigt underordnar sig hans ledning även om det går emot det att för tillfället ha lust med. Men också, eftersom jag följer Jesus så är jag Guds barn. Hans hand vilar över mig till beskydd även om jag skulle hamna i svårigheter. Låt detta sjunka in i ditt hjärta. Det är en portion av personligt ansvar och en stor portion av Guds trygghet och beskydd. Det viktiga är vår attityd, att vi vill att Gud ska leda. Om den finns där så hjälper han oss att få ordning på resten. Det är egentligen slutet av dagens bibelberättelse som berör mig mest. Först läser jag om en skara krigare som känt Guds kallelse att stödja kung Saul i hans nya roll som kung. Sedan läser jag att det fanns några ondsinta bland folket som föraktade sin nye kung och sa: "Hur ska han kunna rädda oss?" Men kung Saul valde att inte bemöta kritiken. Han teg, står det. Får mig att tänka på vissa erfarenheter jag själv haft som medarbetare i Guds församling. Men också på hur Jesus gjorde när han blev falskt anklagad. Han teg.
När det gäller mina personliga erfarenheter av församlingsarbete känner jag igen de två grupper av människor som bibeltexten beskriver. De som är trygga i sin egen kallelse och därför inte har några problem med att stödja de ledare som Gud utväljer. Men det finns också den andra gruppen, de som tänker mänskligt och gärna kritiserar och ifrågasätter allt som planeras. Självklart menar jag inte att man alltid ska säga ja till alla förslag som en församlingsledning kommer med. Men det är skillnaden i attityden som jag vill åt. Höjer du din röst för att du tror att den helige ande manar dig att göra så? Eller för att du vill vara med och detaljstyra i allt? När det sen kommer till frågan om bemötande av orättfärdig kritik är det intressant att Saul valde att tiga. Samma strategi hade Jesus. Vi läser i Matteus evangeliet 26:59-63. Översteprästerna och hela det judiska folket försökte hitta falska vittnesberättelser som skulle räcka för att döma Jesus till döden. Men de hittade inga, trots att det fanns många som var villiga att vittna falskt. Till slut kom två som sa: "Vi har hört den här mannen säga, jag kan riva ner Guds tempel och bygga upp det igen på 3 dagar. Då reste sig översteprästen och sa till Jesus: "Svarar du inte på vad de vittnar mot dig?" Men Jesus teg. För några veckor sedan fick vi ett väldigt aggressivt mejl som gjorde oss mycket ledsna. Efter att ha bollat fram och tillbaka hur vi skulle bemöta detta gav den helige ande oss bibelordet om när Jesus teg istället för att bemöta falska anklagelser. Kanske denna metod kan vara till hjälp även för dig som lyssnar idag. Du måste inte alltid bemöta eller svara på olika påhopp som du råkar ut för. Lita istället på att Herren själv strider för dig och att du kan vila i den vetskapen. Som det står i Romarbrevet 8:31. Om Gud är på vår sida, vem kan då vara emot oss? Be gärna efter mig. Kära far i himlen, tack för att du kallar mig till att stödja de ledare du satt i din församling. Förlåt mig för att jag inte alltid lyssnat in. Den helige andes vägledning. Hjälp mig nu att vila stilla i vetskapen om att Herren själv strider för mig. Helige ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Herren ska strida för eden. Herren ska strida för eden. Oh, Israel.
som frö.